Varje dag släpper vi i Sverige ut 9 ton växthusgaser per person på grund av den överkonsumtion som råder. Varje minut dumpas en lastbil fylld av plastavfall i haven. Vi lever en ohållbar livsstil. I Sverige lever vi som att vi hade 4 jordklot till vårt förfogande. Detta är inte hållbart. En svensk flicka, Greta Thunberg, har fått världen att äntligen lyssna. Nu är medvetenheten på sin topp. Och det är rätt tid att fokusera på att även de yngre barnen förstår vad som händer med vår miljö. Så att även de kan förstå hur de kan bidra till en bättre utveckling. Vår affärsidé är att sälja böcker till unga barn i syfte att öka deras medvetenhet kring deras klimatpåverkan. Och vår barnbok kommer att utbilda den framtida generationen om man kan förändra sin vardag och göra det mer klimatsmart. Vi vill främja läsandet och sprida kunskap på ett lätt och barnanpassat sätt. Och det här gör vi genom att kombinera en rolig och skönlitterär del med en viktig faktadel med utmaningar som uppmuntrar till en förändring. Vår arbetsprocess har gått igenom många steg. Förarbetet bestod av marknadsundersökningar, besök på bibliotek, samtal med lärare och elever. Vi talade även med sustainability-konsultant från Economic Group, Susanna Fink. Därefter började skrivande och planera boken. Vi tog kontakt med en illustratör, Julia Hallin, och därefter började det grafiska arbetet i InDesign. För att säkerställa kvaliteten lät vi experter inom olika områden läsa boken. Bland annat en gymnasiesvensk lärare, Roger Alm, och en annan sustainability-konsultant, Linnea Thunstedt. Sedan var det dags att välja tryckeri, och det var det viktigt för oss att hitta ett tryckeri som matchar våra värderingar. Vi hittade Lasertryck, ett FSC- och Svanenmärkt tryckeri som låg nära geografiskt och kunde koldioxidneutralisera vår produkt. Utifrån marknadsundersökningen prissatte vi vår bok till 139 kronor, ett rimligt pris. UF har gett oss otroligt många erfarenheter inom ett flertal olika områden. Vi har lärt oss att ta ansvar och vad som krävs för att förverkliga en idé. Future Generations största styrka är vår arbetsmoral och vårt gemensamma ansvarstagande. Vi är 4 mycket drivna tjejer som från start såg UF som en stor möjlighet att skapa något eget. Att skriva en bok var ett mycket större projekt än vad vi kunde tänka oss. Men även om det har tagit väldigt mycket tid så har detta fört oss närmare varandra och även varit väldigt roligt. Av företagandet har vi lärt oss att alltid ha en god framförhållning och planera lång tid i förväg. Vi kan så konstatera att vi har sålt 170 av våra 200 böcker i första upplaga. Där har vi sålt i 2 skolor. Vår affärsidéns potential är mycket större än bara en bok. Därför ser vi en stor potential i vårt företag att driva vidare som ett aktiebolag. Sen som en ytterligare vidareutveckling av vårt företag så har vi möjlighet att ge ut en e-bok. För att främja miljön dels och för att göra boken mer lättillgänglig till alla. Intresset i Europa för barns engagemang i miljöfrågan har utvecklats enormt under 2019. Därför anser att vi att det finns en stor potential i att översätta vår bok till engelska och andra språk. Och vårt koncept med miljöhjälte öppnar även upp för många andra vägar för vårt företag, bland annat merchandise-produkter. Och vi planerar även att skriva fler böcker inom samma ämne så att det kan bli en hel bokserie. Genom att skapa fler vardagshjältar ska vi inspirera både barn till att göra aktiva val som gynnar samhället på olika sätt, inte bara i miljöfrågan. Miljöfrågan är en av våra tiders största problem. Marknaden idag är fylld av klimatsmarta lösningar som ersätter exempelvis engångsartiklar. Dessa produkter löser delar av problemet, men inte på lång sikt. För att en samhällsförändring ska ske på riktigt, för att vi ska nå våra gemensamma klimatmål, behövs mer kunskap. Hållbarhet är ingen trend, utan en förutsättning för nästa generations överlevnad. Gör som Malou, bli en miljöhjälte.